Ska du ringa upp? Eller jag kan köpa själv. Nej. Jag ska visa en rättesak. Jag ska se, vänta. Gata 25. Kanske ska stänga igen ordentligt. Nej, men det är bara den där. Om jag... Snart kommer det låta. Du måste komma ut, för du ska få höra klickljud. Så jag tror att det är sånt. Oj, hej då. Upp då. Men det ska komma så här klickljud som är extremt höga. Det låter värre på vägen ner. Ja, nu vet jag varför. Jag tänkte jag vänta. Vad är det? Det är ju våningsrelän som inte går igen, för den är redan där. Men en annan sak man gör. Så händer ingenting. Aj. En hand. Nej, sen får du göra det med. Let's go down. Jag tryck femman. Jag tryck femman och den åkte ner. Oh. Jag måste pröva det där igen. Det där ser ju roligt ut. Nu får du göra dina test om du vill. G-krafter. Ja, eller hur? Exakt. Jävla snabb resa alltså.
Ska du inte med? Vad var koden här? Knappt att den här klarar oss båda. Mm. Jag väger 60. Jag väger 60. Jag väger 140. Och den här tar 240. Då ska vi klara 40 mer. Och 50% mer. Det är loftgång. Fan vad gott. Åh jävlar, Adde. Ja. Ingen stod där nere. Yeah. Jävla små hissar. Mm. Det är väldigt trångt. Anemo, 14, i Stockholm.